Den här videon är inte riktad specifikt till barn under 13 år. Om du behöver ytterligare förklaring till vad det betyder så läs beskrivningen, du hittar den under videon. Hej kompisar, det är onsdag och vecka 2 av vinterfirandet och idag ska vi tydligen få träffa en vintertomte som heter Snowball. Och sen så ska vi rädda fjällrävsungar från några väldigt lömska nissar. Det låter ju inte jättebra, men ja. Vill du ta med julbocken på en tur? Rid runt Djurvik på ditt favoritdjur. Okej. Tänk mysiga vintertankar i snöblåssättet. Men det här är väl från förra året eller från förra till och med. Så det verkar inte vara något nytt eller så liksom, utan det är något som de har haft tidigare också. Men vi tittar. Jag har blivit utkastad 2 gånger idag. sen man kunde spela efter uppdateringen, så vi får väl se om det funkar den här gången. Det märker vi. Jag vet inte om jag sa det förresten. Jag tror att Olivia sover. För att jag har skrivit henne och hon har inte läst. För hon brukar vilja vara med och spela en uppdatering, men jag tror att hon sover nu. Vi gör så här bara, vi tar första bästa uppdrag. Tävlingsnissen Klumpen. Hallå där, alla är så upptagda med... Nej men! Okej, fokusera. Hallå där, alla är så upptagda med att förbereda, baka kakor och sätta upp pynt att de glömmer vad julen handlar om. Just det, att köra fort. Jag har ordnat en ridstig genom byn så att alla kan se dig flyga förbi. Oroa dig inte om någon... För om någon hamnar i vägen, det är deras problem. Vad väntar du på? Sätt fart. Okej, 300 XP är trevligt. Jag hoppas man får det hela tiden, inte bara första gången. Okej, nu ska vi... kanske ta det lite försiktigt första gången. Alltså, jag har ju ridit den här innan ganska många gånger. Men man vet aldrig, de kanske har lagt in något nytt. Här kommer jag ihåg att jag fastnade ganska ofta förra gången. Jag vet inte vad exakt, men det var någonting jag fastnade i. Jag tror att det var ett staket där innan. Något var det i alla fall. Jag har en minnesbild av att jag fastnade. Oj, oj, oj. Hörru du, jag rider här. Du kan inte köra så fort då. Aj. Nej, stackars Tintin. Alltså den här stackars hästen. Han kommer ju behöva pensionera så fort han är färdiglevlad. För att han har råkat ut för så mycket. Under sin korta tid i min ägo. Jag köpte honom förra veckan och ja, stackaren. Alltså det här, så kul och så hemskt på samma gång. Men, har jag bara fått för mig att den här tävlingen var mycket längre? Vi lämnar in den i alla fall. Ha, där visar de allt lite julkänsla. Är du orolig för att du störde förberedelserna? Nej, alla behöver mindre bakning och mer tävling i den här byn. Kom tillbaka när du vill, för att ta en till tur genom byn. Okej, vi kan göra det senare. Jag vill... Men det var ju någonting om några rävar, men jag har inga tillgängliga uppdrag. Ska jag bara rida runt och försöka hitta dem, eller vad är tanken? Jag förstår inte. Eller var det inte ett uppdrag? Alltså jag fattade det som att det var ett uppdrag. Rädda fjällrävsungarna från några väldigt lömska nissar. Jag ska faktiskt läsa nyheterna. Fjällrävsungarna är så söta att de har gjort nissarna i vinterbyn helt tokiga. Så tokiga att de kidnappar dem. Kan du klandra dem? Oavsett vad så bör rävungarna räddas och tas tillbaka hem. Välj ett lurvigt djur och rida ut för att fånga kapranerna och befria rävungarna. Men var försiktig, det är glashållt där ute. Nissarna är busiga så du behöver befria rävungarna varje dag. Vadå välj ett lurvigt djur? Måste jag ta ett av djuren som man kan rida på? När du väl har lyckats befria fjällrävsungarna så har du funnit förtroendet från vinterbyns djur. Du kan till och med ta ett djur på en
på en tur runt Jorvik. Jag vet inte varför jag inte kan läsa. Om jultraditioner är din grej, testa att rida på julbocken. Eller vad sägs som en vildsint grizzlybjörn? Kom bara ihåg att återlämna djuren till Ranger Todd när du är klar. Dina hästar blir säkert lättade när du kommer tillbaka till dem. Var och en av dessa djur har sin egen souvenirtröja. Bege dig till djurvännernas souvenirbutik och välj din favorit. Och sen står de tävlingen som vi precis gjorde. Träffa Snowball. Jag vet inte om man ska uttala det så. Den här pyttelilla följeslagaren är en före detta trädgårdstomte som avskydde jord, växter och allt och att stå helt stilla. Han ville ut på äventyr och fick en eldfluga att fylla tofsen på hans mössa med ett ljussken innan han sprang iväg i natten. Snowball trivdes i ett kallt väder och tycker om att leka i nyfallen snö. Är den här tomten en sagolik vinter och låter honom bli en del av din familj för 350 starcoins. Han är vinterbyn och väntar på att du ska ta med honom på hans nästa äventyr. Okej. Okay. Jag läste precis nyheterna nerifrån och upp. Om ni undrar varför det är i konstig ordning. Jag vet inte varför jag började läggs ner. Här är det som står överst. Byborna på Jorvik trodde att snöstormen var den enda överraskningen tills de märkte ett smalare spår i snön intill varje fotavtryck som en pytteliten vän följer den runt. Och den pyttelilla vännen är en liten tomte och vän är Snowball. Det var det som stod. Okej, men nu ska vi se. Var hittar jag honom då? Här är bara inbytesbutiken. Krispiga kollektioner. Här är det jag sättat. Som kom tillbaka nu idag. Här är från tidigare år. Men jag har allt jag vill ha här, tror jag. Jultröjor var jag ju inte heller jättesugen på just idag. Och inte någonting här. Jag vet inte om det kanske är något som kommer tillbaka som inte fanns förra veckan. Det är därför jag kollar igenom butikerna. Jag tror jag äger allt jag vill ha. Men jag tänkte det kanske är någon annan som inte gör det. Som inte kan spela riktigt än. Och då är det skönt att se. Nej. Men har jag missuppfattat ett uppdrag här? Eller? Det är något som lyser där borta, men är det vanlig julaktivitet kanske? För att här är ju... Det där borde ju vara tävlingen, eller? Och den har jag ju gjort. Jag har inga tillgängliga uppdrag. Jag är jätteförvirrad. Men alla andra verkar ju ha... Alltså jag såg andra som sprang runt med djur. Innan. Så att på något vis. Där! Där var de ju. Men åh... Varför tittade jag inte bara? Var det den? Ja, det var det ju. Det var ju den jag trodde var tävlingen. Wow, vad bra att jag kollar. Hej Hailey, det är några djur här som gärna vill träffa dig. Åh, får man... Och XP. Alltså, jag tycker det är så konstigt de har gjort med XP nu. Alltså, jättemärkligt. Är du intresserad av att lära dig lite om morr? Vad sa du, Ursa? Kidnappar nissarna de små fjällrävarna? Åh, det var här. Wow. De är så fluffiga. Eller skulle det kunna vara jag? Fluffiga. Och nej, det här är dåligt. Nissen har drabbats av gullighetschock som gjort dem kriminella. Alltså, helt ärligt, det här skulle kunna vara jag. De uppvisar en väldigt låg förmåga till självkontroll och kan inte motstå instinkten att kidnappa rävungar och ha som husdjur. Vi måste hämta tillbaka de små fjällrävarna till sina mammor och pappor. Ja... Vadå Fia, vill du hjälpa till? Hailey, djuren säger att du kan få rida på deras ryggar under räddningsuppdraget. De kan bära dig i jakten på kidnapparna. Varsågod, hoppa på. Oj, Tintin, jag tänker att jag lämnar dig. Här. Jag tänker att du kan stå under tak i alla fall. Oj, det går inte så bra det här. Men här, så. Här har du lite hö och sånt med. Så, stå still där. Nej, men jag känner att jag vill rida på en björn. Har alla namn?
Ricky. Really? Ricky. Sven. Men jag vill rida på Ursa. Vänta, blev Tintin precis förvandlad till den? Och jag tror jag skulle kunna hoppa upp på den. Det är så. Okej. Okay. Det är som en jättefluffig pony. Nu ska vi se, vart ska vi ens då? Okej, okay. Oj. Oj, oj, oj! Ja. Det finns ju ett annat att önska med sitsen här. Kan du hoppa? Ah, det kan du. Kan du stegra? Nej. Jag ville testa ifall min björn kunde stiga. Ska jag springa över? Alltså Olivia kommer älska det här. Hon älskar att springa på de här och pingvinerna. Tre, fem. Två till. Alltså jag måste säga att jag tycker att min outfit passar min björn väldigt bra. Eller min och min. Okej, har vi räddat dem nu? Titta, det springer den. Söt. Ja, vi ska lämna in den. Vad gulliga de är när de skuttar. Hjortarna. Jättesöt. Och där springer en ren. Eller nej, en älg heter det. En ren också. Lite märkligt av att det finns en ren. Eller har de gått ifrån renarna helt? Nu ska vi se. Jag gillar detaljen att det är massa djuravtryck här. Alltså andra än hästar. Alltså det är, menar, från älgar och björnar och hjortar, antar jag. Tack så mycket. Titta, de är tillbaka hos sina familjer. Jag tror visst att djuren har något att berätta för dig. Du kan väl gå och prata med dem. Kan jag prata? Ah, är det de här djuren jag ska prata med? Jag trodde att han menade rävarna. Delar vi inte känslorna med din nya djurvän? Aha. Vad ska jag göra nu då? Tack för ridturen, kom tillbaka snart. Jaha. Aha, okej, det är så det funkar. Delar vi inte känslorna med din nya djurvän? Ja, jag fick inte för alla. Men nu känner jag, nu måste jag trycka på alla, annars kommer de känna sig exkluderade. Jag måste ju... Men fick jag inte prova? Jag har lämnat in din etat. Nej, titta, han är skuttar. Jag har sett. Oj, där var det lite eld och så. Upps. Vi måste Ricka också. Och vilka fina horn Ricka har. Oj, han skuttade mer... Alltså... Typ majestätiskt. Om man nu kan skutta majestätiskt så tycker jag att den skuttade mer majestätiskt än den andra hjortan. Och sen så måste vi prova att rida på Sven också. Så ska vi titta i den butiken. Oj! Vad högt upp man kom. Fast skulle man verkligen sitta här på en älg? Eller alltså jag är ju inte en expert på älgridning. Men jag tänker att vi sitter ju på manken. Alltså ovanpå manken liksom. Man borde väl sitta typ här. Oj! Oj, Sven är snabb. Kan Sven ha... Oj! Sven kan hoppa också. Men Sven hade ingen stegringsanimation han heller. Jag måste prova att rida runt på djuren sen utanför. Men jag vill göra klart det här först. Tintin på, vad är det som händer? Okej, vi ska kolla i den här butiken. Åh! Oh. Oj, de var väldigt, väldigt dyra tröjorna. Men de var fina. Det ser ju inte jättebra. Men det är i alla fall en med en julbock och två stycken med en hjort på. En med en björn och en med en älg. Vad
Varför kostar de olika mycket och har olika stats? Varför är den här liksom mindre värd och har sämre stats än de andra? Hur bestämde de att just den här skulle vara sämre än de andra liksom? Jag lär nog köpa de här senare, tror jag. Jag har inte bestämt mig riktigt. Men jag vill veta var... Nej, jag har inget uppdrag. Var Snowball är. Åh, den här har jag inte ridit på. Jag... Bocken. Klart inte bocken. Alltså, den är så himla stor. Alltså, jag har ett minne av att jag gjorde ett champignon. Alltså, den är helt bubbly. Den är jätteobehaglig. Åh, nej. Åh, nej, det var inte meningen. Förlåt, bocken. Oj, ursäkta. Nu blir det dålig stämning. Är det bocken i elden? Ups. Men jag undrar var Snubbel är. Är det bara jag som är korkad och inte fattar? Jag är förkyld också. Jag är så trött på att vara sjuk redan. Jag vet att jag säger det varje gång, men alltså det är så irriterande. Det hade ett tag när jag inte var sjuk alls någonting typ. Sen så helt plötsligt bara wah. Hur mycket som helst. Men är han här uppe med de andra då? Kanske. Alltså de andra husdjuren. Här. Eller? Där är han! Men alltså titta vad söt. Har jag inte bytt in väskan? Jag har ingen väska heller. Jag måste gå och hämta en väska. Eller så kan jag bara byta in den på en gång. Jag måste rensa bland mina saluväskor. Men nu när de faktiskt har skrivit ut att de jobbar på mer garderobsutrymme. Så. Då vill jag ju ha mer garderobsutrymme. Alltså. Då vill jag ju inte sälja saker i onödan. Fanns det inte en sån där? Eller är den ifrån en annan butik? Jag tänkte att den var där från man bytte in. Men det gjorde man kanske inte. Eller? Nej, inte den. Har jag missat någon på bok? Jag tänkte att jag skulle ha en sån matchare mitt sätt. Men det kanske var ett sätt man köpte, inte ett sätt man bytte in till. Eller? Vi kollar i globala shop. Nej. Eller så har jag redan bytt in till den. Och har den någonstans. Eller alltså att jag har köpt den. Och har den sedan innan. Oj, det där var inte meningen. Ursäkta. Stå mitt i vägen. Jag ska bara ha en grej lite snabbt. Och så hittar jag den inte lite snabbt. Det kommer ta tid. Var har jag lagt mina sadelväskor? Där. Wow. Kan den här passa till min? Alltså den matchar ju inte 100%, men jag tänker att det får... Men jag var helt säker på att jag hade en till den här. Varför är det två stycken likadana också? Alltså vad är det här? Den får funka just nu. Nu ska vi se. Nej men titta! Gud vad gullig, jag orkar inte, vad söt han är. Och han sitter och gör lite dans med. Vänta, du kan få gå på marken. Och så skuttar han, alltså det är så gulligt. Alltså det här är det sötaste Star Stable har släppt i husdjursväg, alltså helt ärligt. Älskar han. Jag hör inget ljud. Han sa ett litet hä, tror jag. Oj, vänta, nu rider vi in i träd. Det påminner lite om hur pumporna låter. Alltså, han är så gullig. Jag orkar inte, vad gullig han är.
Jag måste testa att gå ut i vinterbilen och springa med honom i snön, tror jag. Det måste vi prova. Vi gör så här. För jag tror inte att det var något nytt som kommer då. I så fall har jag missat det. Var åkte jag ens in i vinterbilen? Från gård kanske? Jag minns inte. Ja, jag var igår. Där var en gång också. Nej men alltså, titta på honom. Det är så gullig. Jag orkar inte. Alltså jag vill liksom bara så här lyfta upp honom. Kan du sitta ner? Jag vill bara lyfta upp honom och typ bära honom. Oj, jag har smink kvar sen Lucia-tåget igår. Strutsamma. Jag vill lyfta upp honom och bara bära honom. Han är så söt. Och så gullig. Men jag tror att det var allt för den här veckan. Jag tror inte att det var något mer. I så fall har jag missat det. Då får jag uppdatera med det senare på Instagram eller på community-tabben. Men tack för att du har tittat på den här videon. Jag hoppas du får en jättebra dag. Hej då!